Med fina färger nu. Jag är ju drängen och jobbet. Hon är ju själv. Är du klar, Annika? Ja, det var sådär. Ni får ju... Jag hörde på TV. Det var det. Det är ju i Stockholm för att det är... Oj, vad kul. Nej, jag vet inte. Man ska sitta där. Jaha. Jo så. Men det är gott om tid här nu. Nedfaller vi inför dig i stoftet och ber dig om nåd och förlossning av dig, o Gud, vår frälsare. Mild och god är du, stor i nåd och förbarmande. Hör nådig de förenade suckar som här höjas till din tron. Jag, fattig, syndig människa, som är syndfull, jämväl sedan i alla mina livsdagar på mångfaldigt sätt emot dig brutit havet, bekänner av allt hjärta inför dig, helige och rättfärdige Gud, kärleksrike Fader, att jag icke har älskat dig över allting, icke min nästa så som min själv. Emot dig och dina heliga bud har jag syndat med tankar, ord och gärningar, och vet mig för den skull en evig fördömelse värd vara, om du skulle så döma mig som din rättvisa kräver och mina synder förtjänt vara. Men nu har du, käre himmelske Fader, utlovat att med mildhet och nåd omfatta alla botfärdiga syndare som sig till dig omvända och med en levande tro fly till din fadliga barmhärtighet och frälsarens Jesu Kristi förtjänst. Med den vill du överse
i vad de emot dig brutit hava och aldrig mer tillräknade deras synder. Därpå förlitar jag mig, arme syndare, och beder dig tröstligen att du, efter samma ditt löfte, värdes vara mig misskundsam och nådig, samt förlåta mig alla mina synder, ditt heliga namn till pris och ära. Tänder upp sitt ljus för att skingra mörkret där inne.
att han sopar ut orenligheten. Men nu finns det många syndare eller människor som förkastar Jesu nåd och hjälp och litar på sina egna krafter och inbillar för den skull både sig själva och andra att de ingen hjälp behöver och således kunna leva alldeles som den lyster. Men glöm icke nu syndare som är så storrådig och säker att Herren i sitt ord sagt om dig och dina likar. Här intill skall du bo, men icke vidare. Här skola dina stolta böljor lägga sig. Komma vi ej till Gud med godo, så måste det ske med ondo, då han tagit in riset. Därför måste vi, var och en som illa gjort, fly till Gud med ett botfärdigt hjärta och framställa sig inför Gud sådan som han är. Och finner han nu sin borttappade penning, sin dyrbara skatt, människan, som han så grannligen sökt efter, då händer vad som står skrivet i den sköna liknelsen i dagens evangelium om kvinnan. Och då hon funnit havet kallar hon tillhopa sina vänner och grannkvinnor och säger: glädjens med mig, ty jag har funnit min penning som jag tappat av det. Mr. Sherman.
Knejpa i västra lägen. Det är så vackra båtar här nere. Ja, så där står du. Ja. Ja. Nej, Britt, inget. Det låter bra. Men hälsa hem. Ja, det ska jag. Tack för senast. Nej, tyvärr. Ja. Vykort som de har skickat tillbaka till. Det är nog en väldig avtappning för en sån här byggnad. Emigrerat bara ifrån Svin. Det är över 20 personer som har bidragit. Det var kanske då. Ja. Här nere är det gamla mejeriet. Jaha. Ja. Det ser ut ungefär likadant nu, men det är ju på Kusa på Möset. Jag vet inte om den är... Jag tror vi fick den hemma, men det kan ju... De har samma modell och lite olika. Den var väl utställd i... Så de har tidigt planerat de här? I Östergård en gång. Det kan den ha varit. Och han var säkert många gånger ute på sjön och fiskade. Det här är mätning alltså. Hej, det såg ut att mäta. Många fina fiskar petas har vi nu i Norsa dra. Märka får vi lov att ha. Märka tryla. Får vi leta. Gamla träsko, det är bra. Vetespröt med tajer och eva. Sänket utav soppesleva. Flöte utav kurk och fjär. Kroka med i samma veva. Nu så har vi allt det där. Så till sjön i Hasteberg. Skepet är förstås, det tar vi. Ut till Vasa och sen så far vi. Hej vad fisk som vi ska få. Knappt ett liv ändå så har vi. När vi hem igen ska gå. Pojka, vad blir fiska å? Det hade regnat en hel vecka. Och på sjöarpsdagen, på hans dag, var det sånt här väder. Jag tog ett samtal med gamle pensionerade vännen John Pohlman igår. Och så sa jag, John, vi har en viktig dag i Ydre, om du vet var det ligger. Ja, du menar inte Ydre, sa han. Nej, Ydre. Okej, jag ska trots att jag är pensionerad se till att jag kan hålla det åtminstone till 16.30, sa han.
Ja, det är bra, så du kan inte utsträcka dig till 17. Ja. Ja, vi säger väl det då. Nåväl. Den dagen i Sjöarp, den hade en speciell ton, en stämning. Och jag känner igen den här idag. Vi är glada att det här sommarskeppet som symboliserade resan över Atlanten fick fint väder, betydligt bättre än Andrew hade 1850. Och vi är glada att hälsa den the most far away guest, som det heter på engelska. Professor Roger McKnight ifrån Minnesota, USA. Han är föreståndare för en institution där på college, Gustav Adolfs College, som heter Scandinavian Studies. Det innebär språk, kultur, litteratur. Och han talar en svenska, så han blir generad om jag hälsar honom välkommen på engelska. Därför mycket välkommen, Roger McKnight. Jag hoppas att ni kan förlåta min dåliga svenska. Jag pratade lite med Hans Göran och han sa att jag skulle presentera lite information på svenska. Så jag gör det, trots allt. Det har gått bättre kanske på engelska, men jag ska försöka. Jag är från Gustav Adolfs College i Minnesota, som är uppkallat efter Gustav den andra Adolf. Det är ett college som grundades på 1870-talet av svenska immigranter till Minnesota. De kom huvudsakligen från Hälsingland. Det var en Erik Norelia som grundade både synoden i kyrkan och också colleget. Det kom också en del smålänningar till skolan och den startades på 1870-talet för att utbilda präster i kyrkan i Minnesota. Nu är det ett helt vanligt litet amerikanskt universitet. Och vi har en institution på colleget som kallas för Scandinavian Studies. Och där har vi lite svensk språkundervisning, litteraturkunskap eller vetenskap, historia och så vidare. Vi är bara tre som undervisar i Scandinavian Studies. Det är Byron Nordström som är svensk-amerikan och historiker. Och sen Roland Torstensson som är smålänning som bor 30 år i USA och är gift med en amerikanska. Och sen är det jag. Vad är jag? Jag är på sätt och vis ingenting. Jag är varken svensk eller svensk-amerikan. Så jag är bara helt vanlig skotte och tysk till pågrå. Men vi är ju tre som undervisar i Scandinavian Studies. Jag har doktorerat i University of Minnesota. Och där hade jag en handledare som sa till mig att jag skulle försöka skriva en avhandling. Att, ja, han frågade mig, vad har du lust att skriva om? Ja, visste jag inte. Sen fick jag tänka. Sen tänkte han ett tag och han sa, jag kanske Vilhelm Moberg. Och så jag sa till honom att jag hade läst en text som Vilhelm Moberg hade skrivit om en svensk bonde i Minnesota som hade skrivit en dagbok från 1854 till 1898. Det var en dagbok som han skrev i princip varje dag i 44-45 år. Alla hemvändare och alla hitresta. Ydre är en av Sveriges minsta kommuner. Men det är också en av de främsta. Ja, inte kommunen i sig kanske, men folket som bor och verkar i kommunen. Och här har jag fått förtroendet att vara kommunalråd. Ydre är som jag sa liten men framåt. Både vad gäller skola och service. Och det är ju inte så att det beror på vi som styr i kommunen, utan största delen beror faktiskt på de som bor och verkar i vår kommun. När man i dagligt tal pratar om små landsbygdskommuner tänker nog många på de röda stugorna med vita knutar, på fiskesjöar och jordgubbar med sommarvarm mjölk ute. Ja, och det har vi här i Ydre. Men vi har inte bara det.
Vi har en modernt jord- och skogsbruk. Levande landsbygd med både kött- och mjölkproduktioner på gårdarna. Ett väl utvecklat industrisamhälle med både trä- och metallindustrier. Våra företag är med gott renommé välkända inom och utanför Sveriges gränser. Det är nämligen så att på samma båt och samtidigt som Andrew åkte så åkte även Kristina Jansdotter från sjöstugan här tvärs över sjön. Och de bodde bara 1,5 kilometer från varandra. Och då tog jag mig friheten och tänka att de kanske var lite kära i varandra. I alla fall att Andrew var kär i Kristina. De åkte i maj då 1850. Carl Oskar han lämnade och Kristina de lämnade ju i april 1850. Men de kom fram ungefär samtidigt. Så det första stycket det är en kärleksförklaring från Andrew till, eller Anders Pettersson som han då heter, till Kristina Jansdotter från Sjöstugan. Låt oss en stund tänka på snillen som spekulerar. Vi kan tänka på Benjamin Syssa och då vet ni precis vem jag syftar till. En televisionsprofil som står jämte mig
Bengt Feldt Reich. Vad har du för anknytning till just den här prästgårdsmarken vi står på? Ja, inte annat än att jag 81 köpte en avstyckad gård i sydligaste delen av Ydre för att få riktigt avskilt och härligt. Och det har jag. Får vi påstå att du har ena foten, den högra då i så fall, i Östergötland, men den vänstra tån är inne på småländska område? Ja, jag är i sista gård före smålandsgränsen. Jag ser småländska furor från övervåningen. Idag befinner du dig i Fagerbygd, Ydrebygd, hembygdsfesten som är i Rydsnäs. Och nu handlar det om Andrew Peterson. Anders Pettersson, ja. Om vi nu ska kalla honom. Ja. Vad är ditt förhållande till honom? Jag har i mitt yrke, liksom ditt yrke, varit intresserad av människor. Vad är det som gör en Nobelpristagare till Nobelpristagare? Vad är det som säger att inte Andrew Peterson, om han hade fått läsa, också hade kunnat bli Nobelpristagare? Vad är det som driver människor? Vad drev Andrew Pettersson att vara så ohyggligt duktig utan ens att vara ett dubbskrytsam? Är din teori också den att hans dagböcker faktiskt är, som det sa så här, skelettet till Karl-Oskar utav Filan Moberg? Ja, jag har ingen egen teori, men Roger McKnight som talade här, han har ju hans doktorsavhandling. Och det finns idag sammanställningar på likheter, så att självklart finns de. Och Moberg har ju själv sagt, detta var en guldgruva. Han satt ju 2 månader på biblioteket i Minnesota. Och nu hyllas han här, och det verkar ju som att Ydreborna, Rydsnäsborna, Västra Rydarna är stolta över sin Andrew. Ja. Med ett visst vemod får man väl säga. Nu tar man ju bara fram det stora och det positiva. Men tänk så det såg ut här. Hur såg det ut här 1850? Svält. Kommunen betalade 5 kronor till dem som bara flyttade. För att han gav sig iväg ifrån ett land i stor nöd. Och då de starkaste och duktigaste som åkte. Tror han skulle känna tacksamhet eller viss inre egen stolthet över att bli hyllad som han gör idag? Ja, jag tror att han skulle kanske varit lite blyg. Han var inte de stora ordens man, och stolt kanske långt in i hjärtat i efterhand, men nej, för mycket hade han. Innan vi lämnar dig så ska man naturligtvis vara nyfiken och fråga, hur hamnade du här? Hur hittade du ditt smultronställe där nere? Ja, hur man hittar smultronställen ska man inte avslöja. Men en av mina goda vänner i Eksjö fick i uppdrag, titta dig runt. Hitta ett ställe som uppfyller följande krav. Det ska dessutom vara ett bra radioläge, för jag är radioamatör. Och vi tittade på 2 ställen. Det här var det andra, och det blev det. Tror du att man kommer att ordna en Bengt Feldreich-dag om 50 år? Nej, det tror jag inte.